Tömmernes, Reno kommer med ett avslut. Mål! Då perfekt placerad. Flyttar sig lite grann över. Koskinen ska titta på andra sidan. Så sitter pucken redan bakom han i bortre hörnet. Bra siktat av Reno. Och just att de jobbar fast pucken och kunde etablera. Netten är i backposition nu. Skott kommer av mål! Det är styrning framför fast. Undrar om det kanske är Antti Erkinjunti som är sist på pucken. Skottet från backläge Mika Koivisto. Får den kvar i zonen så länge. Nu blir han dock av med den. Det kommer 4-2 för Finland. Via Nettinen. Lägger in framför kassen och det är Finlands 2-1. Koivisto slänger ner den här pucken. Manninen, Savjainen, och så är det Finlands mål. Veli-Matti Savjainen nätar till 3-1. Jag tycker vi slarvar. De svenska spelarna inte koncentrerade nog utan ger bort de här chanserna alldeles för lätt. Det är det Filip Holm. Oj. Där satt den rakt upp i krysset. Första målet i Tre Kronor, Filip Holm. Ja, snacka om mål också. Det är många, många bra. Till att börja med att vi vinner teckning. Gynge spelar bak. Och just förflyttningen in i banan av Holm. Och skymningen framför Koskinen. Vi har tjatat Händemarke där. Vi ser också att Koskinen då får flytta huvudet flera gånger. Den andra sidan, det är ett handledsskott från blå. Ribba in. Många bra prestationer. Vinnertek, förflyttningen, skymningen. Fredrik Händemark åker och hämtar pucken. Som ska bli ett minne för Filip Holm, Växjöspelaren, som reducerar.